Har de här killarna kört de här övningarna? Ja, de har kört löpskolning. Hur länge har de tränat de här grabbarna? En del har de haft någon 6 år. Så jag har haft dem från början från bollskolan. Och du har kört de här övningarna hela tiden? Ja, löpskolning och... Mm. Och nu, hur gamla är de nu? De är 11. De är 0-2 år. And we looks we played only games, yes, and the players are tired. You can see they are really tired because they are running, sprinting, doing some punishments, push-ups, sit-ups, jumps, and it's not easy. And how coach before physical conditioning coach said that the 6-8 years kids, if they are running, sprinting maximum, and if they are tired, they are going to sit on the bench. I am finished. I can't do. And he's sitting about 1-2 minutes and again maximum speed. Right now we're going buy bananas to them because they're tired. So we must get some extra energy. Men jag frågar gärna på, fråga mig också som har killar några frågor om dem. Jag har jobbat likadant som vi gör, så här likadant, och det ser likadant ut med fysen. Det är fys, det är sprinta, koll på kroppen, basketställning, jag har flickor 05-06. Så fort jag säger basinställning, det kommer i alla övningar, basinställning, alltså hela tiden repeterar de här lekarna om och om igen. Springa, sprinta, stå på linje, peka ett håll, sticka och tillbaka igen och massa sådana grejer. Så att det fysiska är ganska viktigt. Och sen skiljer det på de tre olika motoriskt långt de har kommit. Det var han som sprang lite långsamt där, det var min egna son. Han har inte någon koll på sin kropp. Så det ser ut som man springer i 200 km. Ansiktet ser ut som... Fast det går tyvärr inte så fort, men man väntar ju på. Det är bara att jobba på dem, de är olika. Så att fysiska är viktigt, jag tror att ni ser en stor skillnad på det. Jämfört med här hemma. Jag vet inte om ni tränar mycket fys. Men ni ser vad de gör här, otroligt mycket fysdrill. Och då är det inte här, man talar inte om för dem att det är fys till början. Utan man leker och sen är det fys. Så nu, med de här killarna så kör jag fys. Och de vet om det. Men jag gjorde inte det i början, utan i början var det ju lek. Och nu vet de om att de ska göra det. Ja, har ni mer frågor? Jag ska visa något kul här.